Jag tänkte berätta hur man gör för att få ut endast ljudet från en filmfil. Och jag har en filmfil här som heter Min filmfil. Ja. Vad man gör då är att man startar VLC. Det är det här programmet som ser ut som en orange kon. Och så går man upp i media och väljer konvertera spara. Och sen lägger du till din filmfil under knappen Lägg till. Där har vi den. Och sen klickar man Konvertera spara. Och sen så ska du fylla i här målfil, eller du kan klicka på Bläddra för att skriva ett namn på den nya filen. Min ljudfil. Och så lägger du till mp3.mp3. Innan du trycker starta så får man välja MP3 i den här listan under profilinställningar. Sen trycker vi starta. Och det brukar gå rätt så snabbt. Här har nu kommit en min ljudfil. Och den kan jag klicka på för att se om den funkar. Ja, det gjorde den.